Nu börjar den så hemskt. Grymt. Hallå. Välkomna hit allihop. Vad roligt att så många kunde komma. Ja, jag ska säga att ni får ta fika när ni vill under konserten. Och ja, vi har valt Theo Crooker då, lite modernare jazz. Så vi börjar med en låt, This Could Be.